Känner var så här långa. Ja, det här är liksom svenska jag kollar igenom. Vad är det här? Tjuven har dabba. I rymden finns månen, stjärnor, kometer, jorden och planeter. Men vad fan, varför skrev jag jorden och planeter? Såna här jorden bilar. Jorden är en planet. Jorden är ju planet. Varför skrev jag planeter? Jorden och planeter. Men vad... Nej, vi kan inte vara så här. Men varför skrev jag kometer? Jag skulle skriva solen istället för kometer. Va? Du kan ju visa här. Det är en massa bla bla bla. Men det där behöver vi inte gå igenom. Det är bara bilder. Ja, det var... Jag kan fan bilder.